person. Jag vet inte. Han var sist, han var lägst i rang i kullen, det räckte ju. Ja. Det var den enda kvar vid, alla de andra, nästan alla de andra valparna var ju timade redan. Ja. Men så det märktes ju att, att han var under lägst mot de andra. Ja, ja, det märktes att han var liten, att han var lite ja. Lägst också. Men han tyckte om katten som de hade, så tänkte jag, det här passar bra ändå. Ja. Han här orkar med att det är syskon. Det är bra att han har fällorna. Ja, han går bra som helst. Och där är det inget. Hej, lille bubbe! Hej! Push, push, push! Ja, han är med på ålder, vet du. Ja, det är bara för att de är ju samma ålder ungefär. Nej, det är de inte, för Leo är yngre, men de är ju unga. Alltså, han är ju inte så jättig. Han går undan lite grann. Och jag var just den här nu, så att han kollade hans hjärta, för jag tror att han var helt till hjärta. Nej. Ja. Men vi får se hur fast vi kan visa. Ja. Det är som du säger att ibland måste de ju inte sätta kontrastvätska där de vill se, för annars visar det inte. Det var ju viktigt just i det här fallet, för att det var ju, de ville se flödet i venen då. Ja, just det. Och om det var förträngning, då ser de ju förträngningen direkt. Ja, just det. Och det är där proppen bildar. Ja. Men de sprängde ju den där venen, men då var väl just det kanske de ville se nu då, hur bra det blev då. Ja. Men han sa att det sitter kvar proppar en längs väggen då, så att säga, på. Ja. Men nu äter man ju medicin, så det är meningen att det ska väl försvinna med tiden då. Ja, det ska vi liksom lösa av. Ja. Jag har ju säkert en liten utredning. Ja. Det påverkar ju humör och allting. Ja, man blir precis konstiga. Ja, det... Det var ju en som sa till mig när den sjukgymnasten är läkare. Det var jättebra det här. Eller hur? Helt otroligt. Ja, det är otroligt. Det var ju sabbat det där med pensionen. Ja, ja, ja. Ja, ja, det är det. Varsågoda. Har vi sett oss? Här i djungeln. Ja. Mm. Hela livet. Mm. Varför vill du gå efter dem? Nu ser du att du inte jagar. Nej. Jättetrött nu. Oliver. Veterinären sa det. Det var ju med Oliver. Du skulle sanera tänderna. Mm. Och då såg han att han hade inflammation. Det visste jag på en tand. Men han hade på flera. Mm. Så att du drar ut flera stycken. På 5 000. Alltså jag är på död. Det låter som att ta och lugna ner en liten snart. Ska vi ta och lugna ner oss lite? Vad ska vi göra då? Ta lite lugn. Ta det lugn.